Urban 55 till White Sand, klar start. Vi fortsätter enligt order. Urban 55, roterar. Vi fortsätter mot brytpunkt 1, 6 mil bort. White Man, Urban 55, närmar sig brytpunkt 2. 25 kilometer kvar. Urban 55, går i attackläge. Upptagning, bana efter målet. Målet är klockan 12. Broarna till Kemi. Målet i sikte. Robot iväg. God verkan i målet. Rysk luftvärmskäll från höger strand. Det går utåt. Urban 55 vänder hemåt.